Frikyrkan.se välkomnar dig till söndagspodden. Hej, vad kul att just du lyssnar på söndagspodden, säsong 2. Vi som pratar är ett gift par som heter Thomas och Mia. Välkommen att följa med oss på en vandring genom världens mest spridda bok, Bibeln. Berättelsen om Samuels avskedstal hittar du i första Samuelsbokens 12:e kapitel. Detta är vad som hände. Samuel talade till folket och sa: "Lyssna", sa han. "Jag har gjort vad ni har bett mig om. Jag har gett er en kung. Nu är kungen er ledare. Jag är nu en gammal gråhårig man och mina söner finns här bland er. Jag har varit er ledare sedan min ungdom. Här står jag nu. Vittna mot mig inför Herren och hans morde. Har jag tagit någons oxe eller åsna? Har jag kränkt eller förtryckt någon? Har jag någonsin tagit emot mutor eller panter av någon? Tala om det för mig så ska jag ersätta dem som jag har skadat." "Nej", svarade de, "du har aldrig kränkt eller förtryckt oss och du har aldrig tagit mutor. Herren och hans morde är idag mina vittnen på att ni inte har något att anklaga mig för", sa Samuel. "Ja, han är vittne", svarade folket. "Det var Herren som gav er Mose och Aron", fortsatte Samuel. "Han förde era förfäder ut ur Egyptens land. Bli nu stilla inför Herren medan jag går till rätta med er och påminner er om Herrens rättfärdiga gärningar mot er och era förfäder. Om ni fruktar Herren, tjänar och lyder honom och inte gör uppror mot honom, ja, om både ni och er kung följer Herren er Gud, så kommer allt gå väl. Men om ni gör uppror mot Herrens bud och inte lyder honom, så kommer Herren att behandla er på samma sätt som han behandlade era förfäder. Stå nu still här, så ska ni få se Herren göra ett stort under. Nu är det ju tid för veteskörden, men jag ska be till Herren att han sänder åska och regn. Då kommer ni att inse hur ont och orätt ni handlade inför Herren då ni begärde en kung." Samuel ropade sedan till Herren som sände åska och regn redan samma dag, och hela folket darrade av fruktan inför Herren och Samuel. "Be till Herren din Gud för oss dina tjänare så att vi inte dör", sa de till Samuel. "Nu har vi lagt ännu en synd till alla de andra genom att begära en kung." "Var inte rädda", sa Samuel till folket. "Det är sant att ni har begått en svår synd, men se till att ni i fortsättningen tillber Herren helhjärtat och inte vänder honom ryggen. Vänd er inte till andra gudar som varken kan hjälpa eller rädda er, eftersom de inte är annat än tomhet. Herren ska för sitt mäktiga namns skull inte överge sitt folk. Han har ju själv utvalt er till sitt folk. För min egen del vill jag inte synda mot Herren genom att sluta be för er. Jag ska istället fortsätta att undervisa er om det goda och rätta. Frukta Herren och tjäna honom troget och helhjärtat. Tänk på allt det stora han har gjort för er. Men om ni fortsätter att synda kommer både ni och er kung att förgås." I dagens bibeltext kan vi se flera viktiga principer. Samuel som person tycker jag är fascinerande. Han är orädd, rakt på sak och säger som det är. Här står nu Samuel inför folket, inklusive Saul, deras nya kung. Och Samuel spar inte på krutet. Rakt och tydligt påpekar han hur fel det har handlat genom att utse Saul till kung. Och Samuel pekar ut deras fel som en svår synd. Inte direkt vad vi skulle kalla för politiskt korrekt eller delikat finkänslighet så att ingen ska känna sig sårad. Nackdelen med den försiktighet som vi gärna använder oss av nu för tiden är att den blir väldigt lätt otydlig och förvirrande. När vi försöker att inte vara obekväma för någon så vattnar vi oftast ner budskapet så att det förlorar all sälta och tappar all kraft. Jesus sa, citat:
Men om saltet mister sin sälta, hur ska man då få det salt igen? Det duger bara till att slängas bort och trampas ner av människorna. Slutcitat. När vi kompromissar med evangeliet för att det ska bli bekvämt så tappar vi Guds rikes egenart. Om vi är som alla andra, vad är det då för mening med att vara kristen? Att vända kappan efter vinden inger ingen respekt. Då blir du bara nedtrampad av människorna som kräver att du ska ge upp även det lilla som du har kvar så att du till slut blir helt som dem. Men att vara salt, det vill säga ha ryggrad trots att det blåser motvind, det inger respekt. Även om människor inte alltid förstår eller ens gillar det så följer ändå respekt ut ur det. Och det kommunicerar att du verkligen tror det som du säger att du tror på. Betyder nu detta att vi ska gå ut på gator och torg och basunera ut svenska folkets synder? Skillnaden mellan situationen för Samuel och för oss idag är att Israels folk hade gått med i Guds förbund. Och så är det verkligen inte i Sverige. Nej, det som Samuel gjorde kan mer liknas vid att avslöja synd inom kyrkan, inte utanför. Det som blir intressant är också att Samuel profeterar en dom över folket. Skyfall under skördetid är en katastrof, för det förstör skörden. I Israel var det mycket ovanligt med regn under skördetid. Det var ovanligt och så pass olämpligt att det i Ordspråksboken 26 jämförs med snö på sommaren. Citat. Som snö på sommaren och regn under skörden, lika opassande är ära för en dåre. Slutcitat. Det var väldigt omskakande för folket när Samuels ord slog in och dessutom redan på samma dag. Dom är ett ord som vi ogärna använder längre. Det passar inte in i vår tids extremt ömtåliga, osäkra och stötkänsliga kultur. Men i dagens bibelavsnitt blir det tydligt att denna dom kom ur Guds nåd, ett resultat av Guds kärlek. På det sätt som vi oftast gör idag, att låta bli att uppfostra folket, det är att göra folket en otjänst, inte att ge kärlek. Hebreerbrevet 12 fångar det på det här sättet. Citat. Ni har glömt den uppmaning som getts er som söner. Min son, förakta inte Herrens fostran. Tappa inte modet när han tillrättavisar dig. Herren fostrar var och en som han älskar. Han tuktar varje son som han har kär. Håll ut i lidandet som ni får gå igenom. Det är för er fostran. Gud behandlar er som sina söner. Var finns den son som inte tuktas av sin far? Om ni inte blir uppfostrade, som alla andra, då är ni inga äkta barn, inga riktiga söner. Slutcitat. Som Guds riktiga barn blir vi uppfostrade och uppfostran får effekt. Domen skakade om folket, som hittills ignorerat alla varningar. Domen väckte folket ur deras villfarelse och ledde till en stor omvändelse hos folket. När folket väl omvänder sig så möter Gud dem på vägen och hjälper dem att hitta tillbaks. Samuel talar direkt tröstande ord till folket och säger att de inte ska vara rädda. Och han hjälper dem med instruktioner om hur de ska tänka och göra. Citat. Det är sant att ni har begått en svår synd, men se till att ni i fortsättningen tillber Herren helhjärtat och inte vänder honom ryggen. Slutcitat. Detta är något som vi kan ta med oss. När vi vänder tillbaks till Gud så finns han där och leder oss tillbaka till rätt plats. Det spelar ingen roll att du vandrat helt vilse. Som en GPS så leder Guds ande dig från den plats du hamnat på till den plats du ska ha i Guds rike. Så länge du är villig
att följa GPSens instruktioner, det vill säga den helige andes ledning, så kommer du hamna rätt. Det här är väldigt hoppfullt för oss alla. Jag tänker att Samuels instruktioner till folket kan vi också ta till oss av. Citat. Vänd er inte till andra gudar som varken kan hjälpa eller rädda er, eftersom det inte är annat än tomhet. Herren ska för sitt mäktiga namns skull inte överge sitt folk. Han har ju själv utvalt er till sitt folk. För min egen del vill jag inte synda mot Herren genom att sluta be för er. Jag ska istället fortsätta att undervisa er om det goda och rätta. Frukta Herren, tjäna honom troget och helhjärtat. Tänk på allt det stora han har gjort för er. Men om ni fortsätter att synda kommer både ni och er kung förgås. Två saker sticker ut för mig i dagens bibelberättelse. Det första är den gottgörelse som Samuel lovar att ge om någon har något att anklaga honom för. Det andra är hur Gud inte överger sitt folk, trots att de valt en väg som går tvärs emot Guds plan och vilja för dem. Gottgörelse är en biblisk tanke och betyder att man för ett fel som begåtts ger någon form av ersättning, kompensation eller bot, som ordet böter kommer ifrån. Både jag och Thomas har undervisat i så kallade recovery-grupper som bygger på 12-stegsmetoden som anonyma alkoholister använder sig av. Där läser vi i det 8:e steget. Vi gjorde upp en förteckning över de personer vi hade gjort illa och var beredda att gottgöra dem. Detta är en övning som kan vara till nytta för alla. Ta en stund inför Gud och be den helige ande påminna dig om det finns personer som du kanske ska försöka gottgöra för något. När du väl rannsakat dig själv kan det kännas trösterikt att påminna sig om att vår nästa lärdom i den bibeltext vi just läste är att Gud överger dig inte även om du valt fel vägar i livet. Som det står i mitt favoritbibelord Romarbrevet 8:28. För de som älskar Gud samverkar allt till det bästa för de som är kallade efter hans rådslut. Att Gud inte överger mig fast jag ibland väljer fel väg skapar en trygghet mitt i den oroliga tid som vi just nu lever i. Så om du inte minns något annat från dagens podd, kom ihåg att Gud är trofast och att han har lovat att aldrig svika dig eller överge dig, vad som än händer. Genom Jesaja 43:1 säger Herren till dig just nu: Var inte rädd, för jag har befriat dig. Jag har kallat dig vid namn och du är min. Be gärna efter mig. Käre far i himlen, tack för att du kallar mig vid namn och befriar mig från all rädsla. Förlåt mig för att jag ibland syndat mot andra utan att försöka gottgöra dem. Hjälp mig nu att lita på att allt samverkar till det bästa. Genom din stora kärlek och trofasthet. Helige ande, led mig veckan som kommer. I Jesu namn jag ber. Amen. Genom dagar och år, genom smärta och sår, finns en Gud som är trofast mot mig. När min kraft runnit ut, hjärtats sång tagit slut, är hans kärlek beviset för mig.